jättebra den här skrivbordsstolen. Hej och välkomna till den här kanalen Internatapa och min första svenska video på den här kanalen. Saken är den att min gamla kanal, The Show Swedish, jag tröttnade lite på den just för att så tråkigt namn. Och så var det Internatapa istället för att jag pluggar teater, jag bor på ett internat, teaterapa, bor på internat, Internatapa. Och idag ska vi prata om den här. Inte just boken, för grejen var att jag var och såg, kan visa här, jag var på bio. Såg filmen på bio, Cirkeln. Inte så många i biosalongen däremot, men det var för att det var en fredag eftermiddag klockan 2:45 och det är inte så många där. Men den är i alla fall baserad på den här boken, Cirkeln då, som är skriven av Mats Strandberg och Sara Bergmark Elvgren. Ja, dålig på namn. Det är en väldigt, alltså boken, jag läste boken på typ 3 dagar. Nu har jag köpt den för att jag ville ha den i en fysisk egen kopia. För att det är typ den bästa svenska bokserien jag någonsin läst. Fantastisk historia, handlar om häxor. Och då var jag såg filmen. Jag varnar nu här direkt att om ni tittar på det här, det kan vara små spoilers. Det kommer inte spoila på något sätt storyn, utan det säger väl någonting om karaktärerna bara som är lite intressant. Till exempel, i boken finns det en karaktär som heter Nikolas. Eller Nikolaus, inte Nikolas. Nikolaus. Och det intressanta är att han har väl typ en semi-huvudroll. Det finns 6 stycken häxor som är huvudkaraktärerna. Det är Ida, Minou, Linnea, Vanessa, Rebecca och Anna-Karin. Och de har då Nikolaus som är en slags vägledare för dem. Och det intressanta är att han är med i boken och spelar en relativt halvt om halvt stor roll i hela serien, Engelsfors-serien. Engelsfors-serien förresten består av 2 böcker till som heter Eld och Nyckeln, de har jag inte. Ämnet seriealbum som heter Berättelse från Engelsfors. Jag ska samla på mig dem någon dag. Men i alla fall det intressanta är just det att Nikolaus är med i boken men han är inte med i filmen. Så det blir intressant att se hur de har löst det. Fast de fångade faktiskt boken väldigt bra. Gjorde de. Sen är väl det intressant som gör att det faktiskt funkar så. Är just att, om du ser här, Sara som har skrivit den här boken och varit med tillsammans med Mats. Var nämligen med och gjorde manuset tillsammans med Levan Akin tror jag han heter. Han regisserade även filmen. Benny Andersson låg bakom musiken. Musiken finns på Spotify också förresten. För den som har Spotify eller på iTunes. Länkar finns där nere till dem. Men nu tänkte jag i alla fall göra en liten recension av filmen så här idag. För jag känner för det. Vad tyckte jag om filmen? Jag tyckte filmen var jättebra. För att de hade verkligen fångat det. Bra karaktärer liksom är det ju. Det visste jag redan efter boken. Men skådespelarna passar verkligen i de karaktärerna. Men att se det visuellt gav liksom vissa känslor, vissa karaktärer. Till exempel som Vanessa har en styrpappa som heter Niklas. Och honom tycker man inte om så mycket för han är ganska otrevlig och så. Till exempel mot Vanessas pojkvän Bille då. Och ja, jag tyckte verkligen liksom samma känslor i boken framkallades för Niklas i filmen också. Vilket jag tycker var väldigt bra. Något mer som var intressant. Ja, jag minns inte att i boken så förlovar sig Vanessa dessutom jag ville. Men det gjorde de inte i filmen faktiskt. Vilket också var en intressant ändring. Får se hur det påverkar storyn senare. Någonting som jag tycker var bra däremot. Var att liksom. Det finns vissa scener. Som är lite obehagliga i boken. Och vad jag tyckte var bra. Var att de hade gjort. Så att liksom man förstår vad som har hänt. Men de gjorde det inte lika obehagligt som det är i boken. Vilket jag tycker var väldigt bra med tanke på att det är. Det är en skillnad med att se det visuellt och en skillnad med att uppleva det liksom när man läser det. För när man läser det då skapar man sin egen bild. Men när man ser någonting på film då ger ju de bilden åt den vilket kan göra det mer obehagligt. Och jag tycker det var väldigt bra hur de gjorde det. Musiken var fantastisk. Jag vet att jag redan pratat om musiken och att Benny Andersson är bakom den. Han har även producerat filmen men liksom. Fantastisk musik verkligen. Alltså, jag älskar soundtracket. Så himla bra gjort. Men ja, alltså Grinad, jag är så rädd att jag kommer spoila för mycket av filmen om jag säger mer om liksom själva storyn och så.
För jag vill att ni ska uppleva storyn själva. Jag vill att liksom ni ska gå ut och dels gå till närmsta bibliotek eller närmsta bokhandel och få tag på cirkeln. Jag läste den här på typ 3-4 dagar bara. Den har 516 sidor tror jag. Något sånt. Rätt roligt vad jag sa exakt nu. Jag brukar ha bra, 516 sidor i alla fall numreringsmässigt. Vilket är ganska roligt att jag kommer ihåg. Men i alla fall, leta upp boken, läs den. Eller gå och se filmen, för den är inte på bio hur länge som helst. Och jag rekommenderar, alltså, man behöver inte ha sett boken, läst boken för att ha sett filmen. För jag var där med min kompis Fanny. Och Fanny hade inte läst boken. Hon ska läsa boken, hon ska faktiskt låna mitt exemplar här sen. Liksom, hon uppskattade filmen också. Så, även om ni inte läst boken, så gå och se filmen också. Så att, för den var fantastisk att se på bio, alltså upplevelsen att se den på bio. Ska vi se om vi kommer på lite kända skådespelare som är med i den. Vi har Minou, en av huvudkaraktärerna. Hennes pappa spelades av Per Svensson, även känd från till exempel Den fjärde mannen, deckarserie som gick nu i julas. Eller för de som kommer ihåg Håkan Bråkan julkalender, så var han pappa till Sune och Håkan och Anna och Isabel i en senare film som kom. Sen har vi Sverrir Judnason, kanske ni vet vem det är, känd från annat Wallander-filmerna där han spelade Pontus, en av polisaspiranterna. Och sen är någon, jag kommer inte ihåg vad hon heter just nu, men hon spelade Adriana, som är rektor på skolan, och även hon är en häxa. Nu spoilade jag där, förlåt. Jag sa ju det, jag ska inte berätta för mycket om storyn, för då kommer jag spoila. Men i alla fall, hon heter någonting Rut Fernandez Vega eller något sånt. Det heter hon. Nu har jag skrivit namnet här för säkerhets skull. Och hon har gjort en del också. Ja. Nej, men jag gillade filmen väldigt mycket. Och jag vill inte ge någon så här recension i siffror, för jag kommer bara ge den typ 10 av 10. Och så kommer folk bli besvikna för att de kanske ser något och tycker den var 10 av 10. Den har fått väldigt bra recensioner för övrigt i vad heter det? Den har fått för övrigt bra recensioner av tidningar och sånt som har varit där och sett den, och filmsidor och sånt. 4 av 5 i de flesta fallen. Så minst, jag vet inte, det är säkert någon som har gett den 5 av 5. Det är möjligt. Jag skulle gjort det, men det är bara jag för att jag älskar serien. Ja. Jag ska inte babbla för mycket om det här, utan vi gör så här att vi välkomna till den här kanalen helt enkelt. Och jag kommer avsluta det som jag gjorde på min förra kanal. Och efter det här så kommer här någonstans, jag vet inte, så kommer en länk här till trailern till filmen. Så kan ni klicka in på den och titta på trailern inför filmen. Ja, that's pretty much it. Cirkeln, läs boken, se filmen, lyssna på musiken. Ses nästa vecka. Adios!